Välkomna till en ny reaktionsvideo av Halo som kommer bli tv-serie. Och vet inte vad det är för något med Halo. Of course. Det finns aldrig för en Halo. Nej, det är en officiell teaser-trailer, så det är kort. Det är ingen riktig trailer, eller riktigt. Det är bara en sån här liten, åh, du får en liten smakprov. Ja. Hur det smakas. Ja, det också. Så vi får se här, ja. Ja. Ser ut som vi ser rygg, ja, med lite skador. Mm. Eller blommor, inte R, helt fast. Master Chief, handen. 1177, ja. Eller 1177, 1177. Hela nya serien kommer strömma 2022. Mm. Var kort. Ja. Det är en teaser som sagt. För att visa, ja, det... Men utifrån vi kunde se, utifrån ryggen och sen... Ja. Som det där baserat på Master Chief. Ja. Så det handlar om Master Chief, vilket är inte bra. Mm. För, det kunde, för de flesta Halo-spelen, eller finns någon, eller Halo-spel, Halo-filmer, var det någon gång... Var Master Chief i det. Men så har det handlat andra karaktärer. Ja. Men jag tror att folk vill hellre se Master Chief. Mm. Så att, ja. Men vad tycker du då, utifrån det lilla du fick se? Det kommer streama alltså. Ja. Paramount har jag inte sett. Men... Nej, men... Det jag fick se så såg jag riktigt intressant och man spännande full se serien. Mm. Ja, det ska vi se spännande så. Okay. Ja. Om man kollar på armor så här, det är ju det såg väldigt detaljigt ut, så det tycker jag är jättebra. Ja. Kostymen ska se så jävla äkta ut. Ja, det tycker jag. Att det är verkligen militär så här kläder på ett sätt. Ja. Så att det ska bli intressant att se hur den här karaktären ska bete sig som Master Chief. Det kommer inte vara samma röst som såklart det som jag spelade ju. Nej. Men hjälmen och allt det där. Ja. Det ser inte som det ska. Halo TV-serien. Mm. Så att... Jag tror att de pratade till hela TV-serien typ början av Xbox Ones släppdatum typ. Ja, jag tror de för de har mycket sett TV. Ja. Och inte tänkte på spel. Nej, det då alltså var det dåligt. Så att förmodligen har skjutit upp efter det sen då. Corona också tror jag. Ja, fast det här var innan corona. Det var 2013, du vet. Nej, men när man pratade om hela TV-serien så då hade man många år då. Men jag tror att de sköts upp till direktör sen. Ja, och så nu... Men nu är det officiellt, den kommer 2022. Härligt. Mm. Det blir kul, ska vi se det? Ja. Ja, vi kollar ändå på Star Wars. Mm. Så det blir kul där. Ja.